Regis Norvegicum. Vobiscum Pax. Curriculum Vita in Rectum. Vart i helvudus är det du säger, gamla dritpappel? Det ska betalas ut för det där jag matar och ger dörren med händer som låtar att tutta förfara i romarika. In bandum denisum, drittum, drittum svärum, egnit romunus, sikhock och gloria, filibus, est. In stampa, i vedo, kittrebrus, eiki, vikaunarum, jäsarra, hinnik, vikspagat, turen djekan, du kan ta heiner, kyrkjum, ukurum, och bara bia, andare, gudma!